Yo! Linus på Silien här. Och en speech. Är ni med? Check this out. Check this out. Upp med handen, på med banden, spring på sanden, rocka stranden. Upp med handen, på med banden, spring på sanden, rocka stranden. Okej allihopa, nu kör vi OS Beach Handboll 2019. Det blir episkt. Alla Fortnite-spelare där ute, lägg ner den skiten nu. Nu spelar vi Beach Handboll istället. IFK Kristianstad, Leo Larsson har tränat magen i sommar. SK Flensborg, behöver ni spela till nästa år? Ring Linus på sidlinjen. Bollar som kastas, glassar som smälter, hjärtan som bultar, kärlek som vaknar. Sandkorn i mackan, inåt från kanten. Här står det skrivet, minnen från livet. Åhus Beach Handboll, Åhus Beach. Åhus Beach Handboll, Åhus Beach. Åhus Beach Handboll, Åhus Beach. Åhus Beach! Nu kör vi! Du var ju innanför linjen. Som kastas, glassar som smälter, hjärtan som bultar, kärlek som vaknar. Sandkorn i mackan, inåt från kanten. Här står det skrivet, minne för livet. Åhus Beach Handboll, Åhus Beach. Åhus Beach Handboll, Åhus Beach. Åhus Beach Handboll, Åhus Beach. Nu kör vi! Beach Handboll, det är ett mirakel.